Vad fan är det här för jävla bögklämma? Karl 9 juni. Fy fan. Svenskt kungligt namn och allt det som man vill spy. Jag köpte några trisslotter också. Så måste jag gå handla. För att du är minst. Den kan ligga där! Nej. Den godaste öl jag har druckit. Den heter Pils. Den är norsk. Norsk? Ja, norsk. Den heter Pils. Pils där? Nej, Pils, ditt jävla rövhål! Vad fan har du piss i öronen eller? Kvissling dricka. Vad är det för pinkkåda? Kåda smakar ju för fan råtta ju. Ni kan ta pengarna. Vad har du gjort? Jag vill faktiskt gå nu. Ja, de sitter och väntar på mig. De kanske kommer leta efter mig. Vi ska ha en studentmiddag. Fan, inte det bjudna för. Vi kan väl följa med han dit och få riktigt check. Vi har ju gått samma klass och allting. Ja, det har vi tyvärr. Nu har inte ni en egen studentmiddag? Nej. Vad fan ska vi med det till? Vi ska ju gå på din pucko. Fast det har väl alla. Man kan för helvete lägga pengarna på bättre saker. Du är toppa hungen! Så här! Toppa den! Så här! Toppa den! Hej! Hitler! Hej! Hitler! Hej! Hitler! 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 Håll köpte, säg det! Säg det! Säg det! Säg det för helvete! Säg det för fan! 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 Jävel! Fan vad tråkigt! Det är fan ingenting! Fitta! Kan du slå igenom? Har du ont? Hon ska byta maskiner på gymmet. Ska du? När då? Det fan vet jag. Tänkte jag kunde köpa dem sen. Om de ändå ska ha nya kunde jag köpa dem och ha dem hemma. Kunde du det? Vadå? Kunde du köpa dem? Nej, det vet jag fan inte nu. Ska snacka med tränaren, han Tom. Det är inte man som äger det. Han är fan aldrig där. Och man som tränar, han är jämt. Och tränar när han förlust. Han kan ju fan träna hur mycket som helst. Ja, bra jobb. Han är jävligt bra. Nej. Åh, hej. Du missar en studentfest. Passar han till? Hur då? Passar han till min bild av Sverige. Sverige för svenskarna och Korea eller Thailand eller vad fan det är ifrån. Det är för ditt jävla folk. Ska bara sticka ifrån. Fast jag är adopterad och två människor härifrån som hämtar mig. Ja, det är så jävla fel. Så jävla fel. Men jag satt i riksdagen så jag fan satt stopp för allt det där. Jag har inte fått tända.
Du ser själv, du är mörk, jag är vit, du passar inte in här. Vi är helt olika, jag ska bara dra åt helvete. Menar du rent genetiskt, eller? Ja, det kan du göra fan på till. Kan man verkligen veta det, att man har 100% svenska gener? Jag vet det. Jag är född här. Jag har svenska föräldrar, Mats och Lena. Menar du inte Ulla och Torbjörn? Mina föräldrar heter Ingrid och Sven. Nej, det var nog. Nej, men det är för fan Bang, Svang, Dang och Bung, Stung, Jung. Är det möjligt, Anders, fast du känner inte dem? Nej. Jag kom hit här när jag var 2 år. Kanske minns du det, var 2 år? Nej, hur fan skulle jag kunna komma ihåg det? Nej, jag kommer inte heller ihåg någonting från den tiden. Jag minns min uppväxt här i Sverige. Fått en lika svensk uppväxt som du. Det var bara jävligt fel att de hämtade dig. Skulle jag stannat kvar eller vad? Fast jag kunde inte styra över det. Nej, kanske inte då, men nu kan du fan göra det. Va? Nu kan du fan sticka tillbaka ditt jävla land igen. Ja, packa din säck och dra. Jag kan inte det. Jag har ingen anknytning till cykling. Men vadå ingen anknytning? Det är ju för fan bara kolla själv i spegeln. Du har ju för fan Kina ögon nu. Jag har fått en svensk uppfostran med svenska normer och svensk värderingsgrund. Jag har vuxit upp och lekt i samma svenska natur som du. Jag kanske till och med kan mer om Sverige. Historien och kungarna än de flesta andra svenska kan. Vad fan spelar det ifrån? Va? Du kan namnen på några svenska kungar, ja. Kan fan också lära mig namnen på några thailändska idioter. Mm, Pol Pot, Pol Pat, Pol Pyt, Pol Put. Vi är fan inte mer svensk för det. Jag vet till exempel att det var Karl XII som tog hit muslimerna till Europa. Så det är bara generna det handlar om. Fast det håller ju inte riktigt. Du har till exempel bruna ögon och... Jag frågar att du inte är svensk. Du är 100% svensk, men du kan umgås med Ismael och han... Vad fan då? Han är som vi, han tycker som oss. Fast vad som är svensk kanske är en definitionsfråga. Om man har för genetiskt arv betyder ingenting. Det är miljön man växer upp i som formar den. Lyssna nu för helvete. Det är otroligt jävla enkelt. Till och med du kan få in en jävla fittskalle. För svenskarna är det arv och miljö. För det är ju ditt jävla folk, så det är bara arv. Du har kommit hit till någonting som inte är ditt land. Du har inte gjort ett jävla skit för det här landet. Ett jävla skit. Du har kommit hit och fått en jävla guldsked uppkörd i röven på dig. Jag däremot, jag är svensk. Jag står på en svensk solid grund. Jag har arbetat jävligt hårt för att komma upp till en viss nivå. Jag har också arbetat hårt. Håll käften för fan, men jag pratar. Vad fan är det? Hade vi en diskussion? Eller hade vi inte? Nu är det fan min tur att uttrycka min åsikt, eller? Jag är svensk och jävligt stolt över det. Du är så jävla provocerad när du står och kallar dig svensk. Snacka om svensk barndom, svensk natur, svensk värderingsgrund. Och för fatta en jävla aning om vad fan du pratar om! Vad jävla guldsked uppkörd i röven på dig! Ni kommer hit här till vårt land och bara tar grejer. Ni tar lägenheterna, ni tar jobben, bilar, folkpensioner. Ni får ju fan allting med en gång. Är det rättvist? Köften för fan! Fast jag vill jobba, betala skatt och bidra till det svenska samhället. Jag är stolt över det ekonomiska och sociala skyddsnät vi har här i Sverige. Jag tror på att man hjälper varandra. Jag kommer kanske bidra till samhället lika mycket som du, men jag får chansen. Men fattar du inte, din dumme jävel, att det ändå du kan bidra med du sticker ifrån? Fattar du inte det? Va? Det är ditt bidrag till vårt samhälle. Dra åt helvete. Tycker du att det är rätt att du har mer än jag? Du som inte ens är svensk. Jag hittades ett par dagar efter min födelse på en totalkant i Sol, så mitt liv bär en speciell gammal. Jag får inte fan vilken jävla soptipp du hittades på. Tycker du det är rätt att svenska barn far illa, medan man inte är en utländska? När det finns svenska barn som är misshandlade och våldtagna i röven och som inte får en jävla chans i det här jävla fittlandet. Ska de må skit i sitt eget land? Jag tycker inte att någon ska behöva må skit. Vad skulle du göra om du fått makten då? Vad skulle jag göra? Jag skulle skicka ut det. Vart då? Fan, det var inte mitt problem. Jag skulle skicka ut det. Resten skulle jag slå ihjäl. Ni är bara ute i mörkret. Det betyder ingenting för mig. Ni betyder fan ingenting. Det verkar som betyder någonting, för annars skulle du inte stå här. Ja, det betyder så pass mycket så jag kommer gå från ord till handling utan att blinka den dagen för makten. Jag lägger ner all min energi på att tvätta världen ren och frisk igen. Fattar du? Tror det. Så vi är överens? Ja, om att vi är fiender. Bra.
Men vad fan? Du har inte du stucken. Jo, jag ska. Nu stick då för fan, Blondie. Stick då! Stick! Ska vi med på söndag? Vadå? Söndag. Vadå, matchen? Ja, jag spelar mot IFK. Ja, det vet jag för fan. Ska du med? Ja, om jag lever då. Ska jag med? Ja, du åker väl ingenstans utan mig? En jävla bullybumpa-bög. Är det okej om jag sticker nu då? Va? Nej, vadå? Du kan ju inte dra nu. Vi börjar för skitträvet här ju. Det är dags att gå bussen. Nu går vi 11. Då ses vi där. Ja, gör vi. Ses vi där. Vad ska du med? Vadå? Jag är på söndag. Det är en match. Men ni är för Göteborg och AIK. Ska du med? Nej, det går tyvärr inte. Men varför det? Fy fan vad med oss. Fy fan sitta med oss. För oss så goa gubbar som vi. Det är väl rätt ut alla missförstånd. Det kan vara dina personliga livaktier. Ja, det går tyvärr inte. Jag ska resa bort. Jag reser bort till imorgon. Resa bort? Vad fan ska du resa då? Ja, ska du sticka till Korea? Nej, jag ska åka till Grekland, Kreta. Grekland? Fy fan, ska åka till Grekland och dansa Zorba då, eller? Zorba! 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 Ja, det är väl jävligt varmt. Jag tror inte det är så farligt nu. Det var augusti. Hon badar en massa svettiga, håriga greker. Vilket lag håller du på? Jag kan inte namna på så många fotbollslag. Vad fan då? Kan vi säga kan vi komma på något jävla lag? Säg ett lag bara. Säg ett lag. Kom igen, säg ett lag. Säg ett lag. Kom igen, så pass håller jag på Djurgården om jag måste hålla på något. Djurgården? Hur fanns alla jävlar kan man hålla på Djurgården? Jag har fått en fin uppfostran. Ja, skämtar du så länge du kan. Vilket utländskt lag håller på det? Alltså som inte är svensk. FF Falafel. FF Falafel. FF Falafel! Kom igen för fan! Säg något jävla lag nu för fan! Milan är väl bra? Milan? Fan bra. Skitbra. Yes. Har vi ett lag? Har vi Berlusconis lag? Slå inte med 7-0. Var det en utklassning? Ren jävla förnedring var det. Förnedring är bra. Fan med United fans. Skulle hålla på Röja Landsverpen. Jag har en jävligt intelligent publik. När det kommer in något judelag på planen så gör de gaskammarhälsningen. Då väser de så här. Terrorisera Djurgården. Nej fan, jag tycker inte om Italien. Deras jävla fega fotboll. Men det finns i alla fall Berlusconi. En sån ska vi behöva här på plan. Ska ni städa upp, göra rent, slänga ut skiten. Ett av Europas största länder. Det är ett kulturland. Det är inte ett jävla skitland som Österrike. Jag menar fan, där har de ju själva röstat fram honom för att de vill ha honom. Det gjorde de i Österrike också när de röstade fram Jörg Haider. Men då blev det ett jävla liv här. Fast att folket själva har röstat fram vem det som skulle styra dem. Det är fan så jävla sjukt som man blir spy. De tror fan att de kan bestämma allting om sitt i riksdagen. Jävla kriminella jävla as. Fan, låt dem komma ut på gatan ska de se. Ska vi fan sparka huvudet av dem? Ska de se på blod? Lazio är rätt bra. Östers Lazio. Fan, bra, bra. Med bra av två anledningar. Svennis var tränare där. Och så hajlar de när spelarna kommer in på plan. Ja, vad är det jag menar? Jag är väldigt glad för att de inte vann VM, italienarna. Mot ut mot Sydkorea. Det är väl de jävla snedfittarna spöar dem. De är så jävla fega. Spelar fan bara bakåt hela tiden. Låser till som jävla kurdfitta för fan. Det har varit för jävligt. Men de har vunnit till det. Fy fan. Ja, hej, det är Kalle. Vem skulle det annars vara? Ja, jag är kvar i skogen. Jag träffar några trevliga killar här, sympatiska och intelligenta. De ser väldigt bra ut i på köpet. Oj, vad du tjatar. Men mamma, det är en sak jag skulle vilja berätta för dig. Nu när jag har tagit studenten och blivit myndig och allting. En mycket viktig sak som jag vill att berätta länge för dig och pappa. Fast pappa är ju död förstås. Jag hoppas det inte blir för stor chock för dig, men du har säkert misstänkt det länge. Mamma, jag är homosexuell. Jag är homo.
Jag har inte berättat det för Isabellen, för jag ville berätta det för dig först. Det är så bra att vara bög i dagens samhälle. Jag har ett förhållande med en lärare i skolan. Du vet kanske vem det är. Göran heter han. Göran Wallander. Samhällskunskapsläraren. Han är så stilig. En riktig humanist. En ärlig och fin människa. Vi är ihop nu mer eller mindre Göran och jag. Det kommer ju inte bli några avgaser. Jag menar barnbarn förstås. Nu har ju Sverige infört homoadoption, så det blir nog barnbarn i alla fall. Jag tänkte bara berätta att jag ska ta med mig Göran till Grekland. Han är inte så stor. Han har bara med sig sina tangabadbyxor som han har. Så kan vi vara på en bögstrand som de har där och bada och böga och bada och böga. Ni kan också följa med. Ja, det är jag, Kalle, din lille kille som du tycker så mycket om och som du hittar i en sopcontainer i Seoul. Det är bara allt. Sin, sin. Fan, nu kan jag bli ståuppkomiker. Vad sa hon? Ja, hon sa att hon var jättelycklig över att jag äntligen har hittat någon som älskar det. Vad snackar du om? Ja, vad fan snackar du om? Italien. Ja, just det. Vad roligt. Vadå? Lura sosse-kärringen. Jag tror fan gick på det. Snacka om Italien. Berlusconi. Inget parti de röstar på. Och honom. Personligen de röstar på. En stark man som vet vad han vill. Som kan blåsa ut skiten som folk står upp till hakan i. Sen om man har någon ideologisk grund också så är det väl bra. Jag ser betvivlare. Det måste komma en sån först. Som bryter ner det gamla innan det nya kan komma. Jag ska fan låta allting förfalla sin i helvete djupt så att folket ropar efter förändring. Men fan inte sker det här jävla landet. Jag tolererar mig vad som helst. Ska man ju fan hänga upp bilder på nakna småpojkar. På statliga museer utan att folk reagerar, säger ifrån. Ett paradis för pedofiler. De vill ta oss. Vill de nog. Verkar ju för fan inte så heller. Du är så jävla drogade av vad tidningarna och massmedia skriver. Vad fan är det med dig? Hur är det? Har du ingenting att tillföra? Bra. Vad fattas på? Snygga brallor. Har du snygga brallor på dig? Ja, de har jag brallor varenda vecka. Men de har ju råd. Hans farsa var en jävla glasblåsare. De lever ju i en annan värld som vi pröjser. Som sådana som vi pröjser. Vad är det för något? Det här är jeans där man faktiskt har betat ihop det själv. Jag ser väl fan att det är jeans. Det är väl inga vanliga jeans. Inga som man köper på H&M. Det där är ju märkesjeans. Mm, de har ju råd. Märkesgrejer. Det här var Armani. Armani? Ja, det är klart. Du har den där fascistorn på fickan. Bakfickan brukar sitta där. Jag vet. Jag har sett det. Lägg av. Jag gör det, men jag. Vi har bara en kvar. Jag ger den till honom. Nej, det är bra. Jag vill absolut inte ha någon mer. Du har rätt i en öl. Tar ni den om ni bara har en kvar? Drick. Drick! Nej, tack. Det är bra. Varför dra? Alla har rätt i en öl. Innan de dör. Det fattar du väl? Att du ska dö. Ska han dö? Det fattar du väl? Ska han dö? Ska han dö? Förr eller senare. Fan! Kriper fan! Hjälp mig, helvete! Ut för fan, hjälp! Fan!
Väck med fanskapet, fan! Fan, du har vägar oss. Inte? Vad fan, ölen är ju slut. Jag kanske inte fick köpa lite mindre. Det blir jävligt synd om dem. Vad fan? Snabbväxande träd i Afrika, 15 kronor styck. En skog växer fram i Afrika. Miljontals träd ger levebröd åt hela samhällen. Ved och eldar med frukt och äta, stolpar och bygga med. Mark kultiveras, hopp spirar. Ge träd du också kanske som present till en som har allt. 20 träd om året skapar nya livsvillkor för en hel familj. Man kan väl säga mig en enda neger från Afrika. Eller där omkring. Som har gjort något som har betytt något för mänskligheten. Kan du nämna en enda nigger som har gjort något som har varit värdefullt? Som någon uppfinning som har betytt något för människan och hennes utveckling? Kan du det? Jag? Vad fan som helst. Jävla...